Andrev gick bort, så har du också haft ett mycket intimt samarbete med en annan mycket känd. Ja, nu har jag en snäll, ett snäll man som heter Hasse Telma. Och vi har gjort 4 skivor tillsammans redan. Och radioprogram och på nygammalt också. Mm. Och jag vet att han är här åtminstone en gång om året. Ja, han kommer varje år i november och hälsar på. Ja, he's my best friend. Walter, har du någonsin i ditt liv funderat på att flytta till Sverige? Ja, många gånger. Jag tänkte, ja, vi pratar om det mycket, Emmy och jag, men vi har hela familjen här, barnbarn, och det är svårt. Men vi tänkte många gånger att bo i Sverige.
och kanske bodde där kanske 6 månader och sen bo här i Amerika 6 månader. Vi tänkte så där också. Uh-huh. Vi tycker om allting som svensk, som du kan se här med på väggarna här och ja. Svensk mat och så, och jag har svensk på radio varje dag och lyssnar, så jag vet allting om Sverige. Ja. Men jag hoppas vi kommer varje år några gånger, så men det är svårt när du har familjen här. Och jag har alla jobb som finns här med dragspelet och som jag måste spela på varje vecka. Så det är lite svårt. Mm. Men det är som en annan hem till mig. Andra hemmet är Sverige. Ja. Ja. Mm-hmm.